Det är en jätteviktig fråga som regeringen följer, och vi vet att det finns också handläggningstider som är alldeles för långa, och vi har gett ett uppdrag nu till Naturvårdsverket att ta fram relevant statistik kring det här. Vi har också en referensgrupp med näringen som jobbar med de här frågorna för att också korta ledtiden, och ambitionen är att har man lämnat in en fullständig ansökan med, där det inte någonting saknas, så ska man inom 6 månader kunna få ett beslut. Vi har ju ett tufft klimat och en kort odlingssäsong. Även om vi har ljus dygnet runt under de odlingssäsongen, så är det en utmaning. Och det är viktigt också att vi har växtsorter som är anpassade för norra delarna. Inte minst det som lantmännen gör här på Länna försöksstation är väldigt viktigt med växtförädling och ta fram framtida grödor. Utan det så skulle jordbruk få väldigt svårt. Norrlandsstödet är en viktig del i också att kunna bedriva lantbruk i norra Sverige. Ja, det här var ju någonting som drabbade oss som regering när vi tillträdde, och drabbade jordbruket väldigt hårt att man så sent kommer den kapp som råder nu, och den här frågan lyfte jag omgående som statsråd med kommissionen, att man måste jobba med det här i tid. Nu har vi inte ännu fått en skrivelse från kommissionen kring de här bitarna. Vi förväntar att vi får det under detta år för att också få fart på det här arbetet. Från svensk sida har vi stött på det här flertal gånger, att man måste jobba med saker i tid för att det inte ska bli problem som drabbar då jordbruket. Exakt, för nu, till exempel nu med alla sena utbetalningar och så, som verkar påverka många. Hur ser du på det? Nej, det är ju inte bra att bli sena utbetalningar. Det har ju att göra med att när man fick programmet så väldigt, väldigt sent på plats, så får det den här typen av konsekvenser. Och den misstaget så hoppas jag inte att man gör om igen. Det är därför Sverige har drivit på då mot kommissionerna om de här, att man måste jobba nu med de här frågorna i god tid.